Det är Isak Norbäck. Jajamensan, tack för kaffet. Och han vågar att ställa upp bubblan i Norbäck också. Han har väl självmordstankar den pojken. Och så är han ute i samfållan. Det går lite högt och lågt här, men det är Isak Norbäck. Jädra vilken rackarökastad han gjorde. Det var bakom ser väl AC Persson. De hittar luckan på insidan. Här är och snackar lite grann direkt på den. Isaksen upp på en andra. Där bakom så har vi då Viktor Jönsson. Jönsson då före Viktor Andersson, före Mattias Steinlein. Nordbäck går in och tar alternativet. Persson kommer att ta hit segern. Nordbäck på en andra.